Vilket ungefärligt är det här ruten ur 947 motiverar ditt svar? Okej, okay. Om vi tänker på 947 är nästan närmare 900. Så ruten ur 900 så har vi, om vi faktoriserar den, vi har 9 multiplicerat med 100. Så har vi ruten ur av 9 multiplicerat med ruten ur av 100. Då har vi 3 multiplicerat med 10, så har vi 30. Så jag skulle svara 31.